Getingar är nyttiga insekter. Men här har getingen valt att bosätta sig på fel ställe. På taksprånget till en uteplats och till en ingångsdörr till bostadshuset. Ring inte några biodlare för att få hjälp med att ta bort det här boet. Biodlare tar bara hand om bisvärmar med honungsbin, inte getingar och getingbon. Här ser du skillnaden på bisvärm och getingbo och honungsbi och geting. Och nu ska jag visa hur jag gör när jag tar bort ett getingbo. Ett par diskhandskar duger bra som ett skydd för händerna och gör det inte fumlig. Och så har vi en plastpåse som vi trär över getingboet. Du trär plastpåsen över getingboet och nyper bort det. Så här enkelt och smärtfritt. Här har vi fått med getingen i boet och den kan inte fortsätta att bygga på samma ställe. Här kan man se att det var en geting hemma och det är den drottningen som har grundat det här boet i början på våren. Och det hade blivit ett rejält stort bo om den hade fått hålla på och föda upp en ny generation som har hjälpt till att bygga boet. Men mitt förslag är att man lägger det i brännbart, försluter påsen och lägger den i brännbart. En riktigt getingvänlig cyklar iväg några kilometer och släpper ut getingen. Här uppe ovanför rannan har vi ett till getingbo.